kan tänka på Jesus Kristus som var människa som vi, föddes, levde och dog som människor gör, men som till skillnad från oss också är Gud och uppstod från de döda. Med det i minnet kan vi leva i tron att Gud är med oss när vi dör och på hoppet att få uppstå tillsammans med honom. De här orden skrev jag i en övningsuppgift i att skriva griftetal på Pastoralinstitutet för 25 år sedan. Och det har varit en ingrediens i mina griftetal sedan dess. Mer än så, jag har uttalat dem så många gånger att det slagit rot i mig. Det har blivit kortform för en viktig del av min tro. Gud delade våra mänskliga villkor för att öppna vägen för oss att dela de gudomliga villkoren. Gud, evig, allsmäktig, allvis, valde det enda som Gud saknar, begränsning. För att vi som står under förgängelsen, begränsningens och dödens villkor ska kunna finna befrielse. När jag skrev orden tyckte jag att det var för enkla, saknade radikalitet och var en kompromiss för att åtminstone säga något om uppståndelsens hopp vid den tänkta begravning som jag inte skulle hålla. När jag sedan skulle hålla mitt första riktiga griftetal gick jag till den enda förlaga jag hade, skrev om lite, men behöll detta och så har det fortsatt. Till slut har det blivit en viktig del av det jag har att säga om dödens allvar och uppståndelsens hopp till mig själv och andra. Vi kan tänka på Jesus Kristus som var människa som vi, föddes, levde och dog som människor gör, men som till skillnad från oss också är Gud och uppstod från de döda. Med det i minnet kan vi leva i tron att Gud är med oss när vi dör och på hoppet att en gång få uppstå tillsammans med honom. Låt oss be. Gud, som omsluter både levande och döda, till dig sätter vi vårt hopp och ser fram emot den dag då vi ska få möta dig sådan du är. Ge oss del av det liv som aldrig dör, genom Jesus Kristus, vår frälsare. Sanden finns det spår. Du är på väg.